241. Hur ser andra övertonen ut i de här tre olika varianterna på piper? Och boken har en fin illustration på det, så jag lånar den. A, den halvöppna pipan. Det är den här då, andra övertonen, så det här är A. Det som är signifikant för den halvöppna pipan, den har då en stängd sida, det är den här. Där måste det vara en nod. Rent fysikaliskt måste det vara en nod, och på samma sätt så i den öppna delen så kan vi inte ha någon nod, för här kan ju molekylerna svänga fritt lite ut och in där. Så där måste vi ha en buk. På samma sätt i den öppna, där måste vi alltid ha bukar i båda sidorna i de öppna delarna. Så därför så hamnar noden i centrum, eller inuti tuben, eller pipan. Men i A, den andra övertonen för en halvöppen pipa, den har en buk i den öppna delen och en nod i den slutna delen. Och det här är då första, här är den första. Sen lägger vi till en bulle, det är det enda som är gemensamt för alla pipor och strängar, att övertonerna bildas genom att lägga till en sån här bulle, det vill säga en halv våglängd. Så vi bildar första övertonen genom att lägga till en halv våglängd. Vi bildar den andra övertonen genom att lägga till ytterligare en våglängd. Så som du ser, här har vi 5/4 våglängd, eller 5/4 lambda. Så ser den halvöppna ut. Och i B, den öppna pipan, då får du det här utseendet. Grundtonen har en halv våglängd och den går ju liksom, det är som kosinus. Den går från en plus 1 till minus 1. Så är det plus 1 här och så är det minus 1 här. Om man nu vill tänka på det viset. Och sen lägger vi till en bulle. Det har vi gjort här. Lagt till en bulle. Får vi den första övertonen. Sen lägger vi till ytterligare en sån här halv våglängd. Så får vi den andra övertonen. Samma princip. Och på samma sätt är det i C med den stängda tuben eller pipan. Grundtonen där, lägg märke till mönstret, är exakt samma sak som en sträng. För en sträng är ju också fixerad i båda ändarna. Så därför så får de exakt samma utseende och exakt samma mönster för förhållandet mellan strängens längd eller pipans längd och våglängden. Så här blir det tre snygga bullar, precis som på en sträng. Den andra övertonen ser likadan ut.